Du lyssnar på Män i isolering. Män i isolering. Isolering. Alltså rosa. Jag har orange. Nice. Vad dricker du? Alkoholfritt, hoppas jag. Ja, jag dricker, jag köpte sån här gingerdricka. Jag vet inte, den är italienskt. Den såg fett god ut, men den var skitbäsk. Okay. Alltså det var så söt smak först, men det var så här bäsk smak. Sen jag har såklart, du vet. Mellanöstern är speciell. Vadå? Är det egen blandning, eller? Morsans. Vad har hon i sin blandning? Det är olika, det ser olika ut varje gång. Det är kreativt. Ja. Men... Brukar du göra sån egen? Nej, gör du? Alltså, jag har gjort någon gång. Men det ger ju en helt annan smak när man har gjort själv. Ja. Det är som att man är lite stolt över sig själv. Alltså, det anar inte bo här, alltså. Ja, hur är det där borta? Ja, men såhär mellanöstermor, alltså du vet, alltså, grejen är det, när jag säger den här grejen, alla tänker alltid att det är såhär, ja men nu gör jag en sån här fat-shaming, men det är riktigt tjockisläger att vara. Alltså alla som har en mellanöstermorsa vet att såhär, de vill ha sina söner lite mulliga, liksom. Ja. Så att det är ingen fat-shaming, de gillar det. Det är, ja, ja så men det, göda, det ska ätas. Ja, precis. Jag kommer ut i toaletten och står redo såhär med baklava. Ja, men det är lika bra, man har liksom, man gör plats för att äta mer bara. Hur funkar det för dig att jobba och så? Nej, det går bra alltså. Det var några dagar så här omställning, att man förstod sig. Men sen var det bara så här, jag tror jag får mer gjort. Mm. Det känns nice här, jag är mer koncentrerad. Alltså jag gillar inte småprat, så hissprat och grejer. Jag vet inte vad jag ska säga till folk, jag är konstig, du vet. Mm. Jag kan prata värsta grejerna så här djupt på en gång så här. om så här, men jag vet inte hur man är så här, ja men det är bra väder idag och så där. Alltså, man slipper alla de där grejerna, alla de här delarna som gör att så här, man får mer tid till att göra, vara i sitt eget arbete, göra sin egen grej och fokusera så där typ. Ja, verkligen. Ja, men det där småsnacket, ja, jag håller med. Jag tycker också det är svårt ibland alltså. Men för mig har det också varit när jag gör mina reportage. Det är liksom det sociala i det jobbet, det är väl typ när jag gör intervjun och sen typ när jag får feedback från producenten. Annars så sitter jag ju liksom med datorn bara och så här, lyssnar och skriver, spelar in mig själv, lyssnar, redigerar. Alltså, det jobbet kan jag göra vad som helst. Mm. Så min studio har ju varit min garderob. Ska vi ringa Lucia eller? Ja, ring henne. Vänta. Jag måste fixa så att du hörs från högtalarna, inte från... Hej, välkommen till Lucia Remis Fösta. Jag kan tyvärr inte ta ett samtal. Hon kan inte ta vårt samtal. Artig telefonsvarare. Ja. Ja, alltså du ser, hon har lite white voice. Alltså, vi måste prata med henne om det där. Hon går in i så här. Hon bara tuggar så här. Hon bara, vad händer? Och sen bara så här. Så helt plötsligt så kan hon skifta och bara så här. Ja, kan jag stå till tjänst med? Så här. Bara, vad händer? Vem var det där? Alla har ju den där rösten alltså. Jag vet inte, jag tror mina låter likadan också. Alltså. Jag jobbar bort med... Nu, jag är liksom... Jag blir ännu mer. Jag ger dem apan direkt, liksom. Jag går in i riktig mode, du vet. För att bara säga, hej. Break the fuck off, liksom. Vart är du i den här process? Ja, jag vet inte. Det är som att den sidan kommer liksom fram. Men jag börjar väl acceptera att den sidan finns och sen... För den kan också användas till ens fördel. Alltså. Om man försöker härska, liksom, använda sig av härskartekniker. Då kan man ju så här,
Typ jag har märkt att om jag kör samma språk tillbaka, då är det som att de blir lite så här, typ de är inte beredda på det liksom. Mm. Fattar du vad jag menar? Mm. Men det är som att man har två lägen. Alltså det, jag brukar väl så här tänka på när passar det och vad, vilken liksom, vilket snack man ska använda. Så är det. Alltså grejen är den så här. Alltså vi vet att vårt naturliga sätt att vara, det gör Swedis nervösa och obekväma. Ja. Och vi vet vad vi ska ge dem för att de ska bli bekväma. Ja. Eller? Alltså på sätt och vis så vet jag liksom så här, jag ska, alltså även om man inte, alltså vissa har så här överdrift på sin white voice sådär, men vi vet ändå liksom hur, ja. Ja, men jag gör den inte så här. Ja, men jag har absolut tonat ner den. Och jag gör den liksom inte. Men jag är fortfarande inte, jag tror jag tänkte på den mer för några år sedan. Men då var det mer som att man var mer i ett så här uppvaknande. Och alla, man fick, det var som att jag hade fått syn på de här strukturerna. Och då var det som att jag behövde ta mer aktivt val kring saker och ting. Eller så här. Det var mer liksom in your face. Nu är det lite mer som att det har liksom lagt sig lite och att jag har accepterat vissa saker. Ja, men att den sidan finns där också. Men vadå, du får inte för ibland alltså provocera? Alltså, ger dem en, alltså så här, det handlar ju om den där grejen, alltså så här, att, men varför ska jag ta ansvar för att du ska vara bekväm, förstår du? Alltså på vilket sätt är det mitt ansvar? Om du inte är bekväm, liksom, det är ditt problem. Du behöver jobba, gå till psykolog. Du vet, så här, så jag kan inte ta ansvar för... Förstår du? Det är det som är att så här, förtryck är mentalt. Om vi ska ta ansvar för andras välmående på bekostnad av våra egna kroppar, på bekostnad av vår frihet och vad vi... Mm. Det är därför jag säger så här, jag har slutat med det där. Det handlar om och så här... Och nu är jag arg. För jag har förstått så här, hej, ni har lurat mig till det där. För det där stadiet, det är ett stadie av underordning. Att man antar en underordnad position liksom gentemot den andra. Eller man själv är den andra. Gentemot överheten. Ja, shit, det är sant alltså. Fan, nu fick du igång min hjärna här. Jag måste hälla upp av den här bäska drycken här. Men vadå? Är jag i någon form av förnekelse? Nej, inte förnekelse. Jag har ju typ accepterat det. Mitt nästa stadie är att jag blir arg då. Alltså även om det finns massa så här saker som vi kan ta på som är förtryck, som är så här, men det här är rasism och det här är liksom så här strukturell rasism och så här ser det ut på arbetsmarknaden, det är alla de där grejerna, de finns liksom. Mm. Men vi kan bara liksom det spelar ingen roll, även om de inte skulle finnas, om du har det mentala liksom, så är du fortfarande förtryckt. Frigörelsen kommer alltid vara i våra hjärnor. Om du frigör din hjärna, du är liksom så här, det blir som en skottsäker väst mot allt det där. Det där tar inte på dig. Det är liksom, det rinner av en. Ja, fan, det är sant. Jag försöker tänka så här hur, men det är sant. Ibland kan jag känna att jag kanske gör på ett sätt som man i efterhand bara, men varför sa jag det på det här sättet, eller varför lät jag mig, alltså att man känner sig så här som att man har gett bort en bit av sig själv. Man känner sig typ smutsig. Behöver typ duscha eller någonting. Jag vet inte. Men det är det som är grejen. Att man blir så tagen off guard. Det är så här synd att behöva ha garden uppe hela tiden. För att kunna så svara på nästa gång när det händer. För man vill inte vara med om den här känslan igen. För den där känslan är liksom att man känner sig liten och maktlös. Liksom. När någon kommer typ och bara så här ska skälla ut den. Och om man märker att så här, de här grejerna är bara liksom byggda på så här bullshit antaganden och det är bara för att jag ser ut som jag gör, och man själv går in i liksom så här, man rättar sig efter den där utskällningen eller efter det där
sättet som någon auktoritär och tycker så här, men jag tar plats nu och jag ska säga till dig hur du ska vara, hur du ska bete dig. Och man är så här, ah, men jo, jag förstår, det var inte meningen att ja, jag ska tänka på det, tack för att du påminner mig. Och, du vet, alltså det, och så går man, just det där efteråt så bara så här, men så får man ju den här känslan av att så här, varför gick jag in i den där positionen när jag inte hade gjort något fel, liksom, när det bara var den här människan som var idiot och hade så här idiotiska antaganden. Hur många sådana situationer har man inte varit med om, liksom? Och den där, det bygger en så här ilska inom henne och det bygger upp en så här gard att säga okej, kom då, så här. Men det värsta är att de vet, alltså de ser på det, liksom så här, det du utstrålar på något sätt, att de inte kan bete sig så mot dig på något sätt. Alltså på något sätt när man utstrålar en så här trygghet och så här, att man är så här, ja men jag är inte rädd för dig, jag kommer inte underordna mig dig, då kommer det inte de där. Men för mig är det också lättare när, som jag har märkt nu, när det är, men det är kanske för att jag får, har tid att tänka och så, men typ om man får, men man blir i en sån situation och man kanske får typ själv, eller någon så här försöker sätta dit en så här, typ, men det är via mail eller så. Att jag innan kunde bli mer så här, bara, typ shit. Men nu är man mer så här, man kanske blir så där shit, men att jag ändå för mig själv så här, okej, men typ låter mig, alltså ta ner det där, är liksom i de där känslorna och sen försöker så här, men varför kommer det här fram nu, och varför blir man, varför reagerar jag som jag gör just nu, att inte låta det ta över så att man har liksom kontroll över sig själv. Ja, det är det, för det där, den där grejen kan ju också vara en känsla av att man tappar kontrollen. Mm. Jag tror att det finns liksom att jag har motarbetat den sidan av mig så länge och tänkt så här, det där är ingen bra sida, där tappar jag kontrollen för att jag inte har litat på mig själv. Och nu när jag känner mig så tryggare och jag känner att jag litar på mig själv, då är inte den sidan av en lika läskig. Då är det så här, lite nice att släppa fram den sidan. Det är lite som att säga, okej, men jag har det som Jag kan ta fram den sidan av mig om det behövs. Jag är inte rädd för. Liksom. Jag litar på att så här, men jag kommer kunna hantera det. Så att jag kan gå in i så här fighter helt medveten och veta så här, men jag vet vad jag gör, jag vet vad jag säger. Liksom. Mm. Okej, ibland kan det kännas lite att man blir nervös, hjärtat slår snabbt eller såna där grejer, men ändå så här, bara tänka på så här, men det är lugnt, du har det här liksom. Så att man ser lite att det finns en spänning, en kick i det. Ja, men jag har också så känt många gånger att jag skulle vilja bara så här fucka ur och bara gå all out. Blatte typ. Alltså bara släppa loss den sidan helt. Men det är som att den sidan, det finns liksom inte det utrymmet heller känslomässigt, känns det som, alltså i Sverige. Att man ska liksom, man får typ inte visa sina känslor på det sättet heller. Och då, alltså i Sverige? Ja, men om man tänker i typ våra hemländer, där är man ju mer så här, man visar sina känslor. Mm. Om någon dör, alla gråter. Om någon är glad, alla skriker. Någon gifter sig, alla skriker. Det är på den nivån att man hämtar sina vapen, man skjuter upp mot himlen. Men här, du vet, det är så här, om någon gifter sig, det är så här, det är lugnt och stilla, klockan ett, okej, alla ska gå hem. Du vet, det är bröllop i 3 timmar, du vet. I våra hemländer, det är så här bröllop en hel vecka. Mm. Någon dör, vi ska sörja i 40 dagar. Här, det är så här, kom, kaffe, kaka, okej, någon är begraven, bara vi går vidare med våra liv. Alltså, jag är ju traumatiserad från att ha varit på en begravning när jag var liten i Iran. Ja. Alltså, så när jag kom till Sverige, jag gick aldrig på begravningar någonsin. Jag var så här, jag ain't doing that shit liksom. Jag kommer ihåg hur liksom så här, alltså från när jag var typ så här 4-5 och folk så här slängde sig på marken och bara så här, du vet så här. Det var typ som om det var tävling, gråtfest, du vet. Ena skrek och så den andra, den tittade lite över axeln så här och bara så här, shit, jag måste gråta värre än den där. Det är inte så här kanske så nice för ett barn att se vuxna människor i det där modet. Så jag gick inte på fett länge. Och sen till slut, jag var tvungen att gå på en. Jag gick på en, det var typ ingenting. De skickade typ. Folk, men vad var det för?
Och sen... Var det här i Sverige eller? Ja. Folk fikade typ liksom så här. Man kunde ibland höra någon snyfta lite. Och sen så pratade, turades folk om att prata så här. Berätta en historia om den här personen. Och så spelade de en låt som var så här. Den här låten tyckte den här personen om så här. Och sen fikade man. Sen var det liksom... Sen var det över. Så mina systrar var en gång i Iran. Och så var det en väldigt nära släkting som gick bort. Så de fick ju se verkligen den här... De fick ju verkligen se den innersta liksom, kretsen som sörjde. Och då var det ju verkligen så där som du beskrev. Att folk skrek och så. Men för dem är det ju normalt. Alltså jag tänker på det du berättade om det för dig som barn. Alltså, för det var det första gången för dig. Men om ni hade bott kvar, jag menar, du som barn hade väl accepterat att ja, men det är så här man gör. Jag hade blivit härdad. Ja, nu är det så att du kom hit och så bara fick du inte uppleva det igen. Så det var ju det som en weird grej. Men vad jag tänker med de grejerna och det här med att man inte kan visa sig. Alltså, jag tror att det är någonstans, det här är bara min hobby, det här är grov killgissning här. Alltså. Kör, kör. Men jag tror att det här, alltså jag tror att det på något sätt är bra för att du får ut allting då. Det är som att allting du har sedan tidigare, det är som att du får ett läge att så här, ventilera ut det. Och typ den som skriker högst är liksom den som vinner typ. Men sen fortsätter du liksom med ditt liv, sen har du fått ut det här. Sen kanske du, alltså det är klart du sörjer ju fortfarande din släkting som har dött och så. Jag tror att det är något terapeutiskt med det också, att faktiskt få ur sig det. Det är bättre att få ur sina sorger än att bära det i sig. Ja. Men ändå, det är jävligt konstigt att växa upp här med... Alltså... Ja, men det är ju det jag menar. Det är det jag menar med att här, det är ibland det är som att så här, du får inte visa hela ditt register. Det är typ i vissa sammanhang det är okej. Okay. Du kan vara, det är okej okay om du är fotbollssupporter. Då kan du skrika, du kan gråta, du kan vara, bete dig hur som helst. Det är typ, alltså, folk ogillar ju det, men jag menar, i det sammanhanget så är det typ okej. Okay. Jag tänker på, det är sant, alltså, det är inte så konstigt för män där vi kommer från att visa känslor och liksom gilla att läsa dikter och typ så här. Och gråta för att man blir så här känslomässigt berörd till den här dikten och så här. Hålla varandra i handen eller sitta väldigt nära. Ah, lägga en arm på någon när man pratar. Ja, det där. Jag fattade inte när jag var yngre. Alltså. Och du vet, kusiner ville sitta väldigt nära. Eller liksom hålla i handen. Så här, typ, lägga handen på. Och så här. Och jag var så här, vad gör du för något? Du vet, jag var inte van vid den sortens liksom, kontakt. Men för dem var ju det är vanligt. Liksom. Mm. Jo, men så är det ju. Men det är... mansbilden är ju... Ser väl ut på olika sätt. Liksom. Eller alltså, vad man får göra som man. Och inte göra. Men det är ju intressant det här med känslor. Men det känns som en så här generell grej. En så här generell svensk grej. Att man ska liksom... Var lite lugn. Det, men ja, precis. Ja, och sen det är också, det så här, det är också manligt. Alltså jag tänker hela den grejen med att så här, vara så här rationell är så här manligt. Att så här, det är något, man säger det som något dåligt när man så här, säger så här, men den personen är känslostyrd. Det är liksom så här, det är ingen bra förmåga, utan det är liksom så här, det ska vara förnuftigt och rationellt och liksom så här, handlingskraftet. Sådär. Ja. Vilket är helt fucked up, för att jag är ju så här känslomänniska. För mig är det är bara känslor som styr. Det är typ det som det första som händer i mig, då är det så här känslorna som bara så är man liksom mindre man för det då. Jag vet inte. Ja, men det är väl lite tråkigare att vara rationell, tänker jag. Jag har gjort min tumme. Okay. Alltså, det var ändå ganska nice färg det här. Det var lite så neon orange mode liksom.
Vad är det omanligaste du har gjort? Det omanligaste jag har gjort? Oh shit, jag vet inte. Det omanligaste jag har gjort. Jag måste tänka alltså. Då måste man definiera vad som är manligt. Ja, men precis. Jag blir så här, men jag tänker bara på känslan. Alltså när man känner sig så här, shit, nu känner jag mig så här omanlig. Det, är väl liksom, det finns ju en sån känsla. Alltså jag tänker att så här, för några år sedan kanske jag inte skulle kunna göra det här. Att jag skulle känna så här, åh gud, det känns liksom omanligt. Så att, ja. Det är också så här att frigöra sig från massa sådana liksom så här, mentala bojor. Ja. Ja, men typ, alltså att ligga typ i lilla sked, även om det är, alltså, det är jävligt nice, men jag känner mig inte så supermanlig då. Fast det är kanske det som också är det, att vara manlig, att få ha den känslan, att vara liksom komplett. Man blir liten liksom på något sätt. Mm. Alltså att någon håller om dig. Ja, men man känner att någon, ja precis, man känner sig omhändertagen typ på något sätt. Okej, jag är klar, jag var fett snabb alltså. Är det sant? Får se. Men och då grejen har du på en hand bara. Jag gjorde på hela den handen. Men grejen är att det är typ rosa. Så det syns typ inte. Det är typ genomskinligt. Ser du att det är lite glänsigt här? Ja. När har du känt dig omanlig? Jag vet inte, jag tror att det, alltså för mig är den känslan när man är bland andra män och de gör någonting som man förväntas vara med på. Och man känner sig så här obekväm med att bli så där. Alltså de går runt och blir så här i så här alfahanne-mode, du vet, det blir så här omklädningsrumsstämning och alla är så här i alfahanne-mode och man känner sig en pressa, abo, jag måste också så här brösta upp och liksom. Men ja, och så, ja, men jag tror att i de där lägena kan jag känna mig ganska omanlig. Jag känner att så, abo, jag är inte som de här, alltså, typ, jag har alltid gillat att sitta ner och kissa. För att man gör det också så här kulturellt där jag kommer ifrån. Men, men jag är inte bekväm att ta plats på det där sättet liksom. Aldrig varit det. Nej. Men jag har känt ofta att det är, så här, det är det som förväntas av mig. Att jag ska ta plats på det där sättet. Mm. Typ så. Ja. Ja, det blir nice ju. Men det som för mig känns... det är som att det är lättare nu för mig att inte kanske haka på det. Eller så här, det triggar i känsla i sig själv att så här, men jag vill inte vara en del av det där. Kom det en extra boost av det där när du blev förälder också? Extra boost av det där tryggheten att man är så här, behöver man får, så här, grupptryck funkar inte på en längre. Ja, men precis. Och framförallt att det också gav en ytterligare anledning att verkligen så här, tänka på hur man är. Ja, men typ, ja, men för mig så här, jag här om veckan så fick jag så här ett besked, en kusin till mig som har gått bort, väldigt så här ung, 16 år gammal, 16 eller 17, och jag var själv hemma då med Rumi, och så pratade jag i telefon med min farsa och min syrra, och han liksom berättade för mig vad som har hänt. Nu är det så här första gången jag får höra exakt vad som har hänt. Och jag blir ju så här helt tagen av liksom hela av allting liksom, att han är så ung, vad det var som hade hänt. Så jag blir också väldigt ledsen och så här gråter. Och Rumi är med mig då. Vi sitter och kollar på TV liksom, så jag sitter där och har det här samtalet. Jag säger inte så mycket, jag lyssnar bara. Och liksom känner massa saker, TV:n är på och han sitter i mitt knä. Och så märker jag liksom att han vänder sig om till slut och bara kollar på mig och så här, ser att jag är liksom ledsen, för tårarna liksom rinner ner. Och,
Och så bara vänder han sig inte mer. Bara, men så här, är du, pappa, är du ledsen? Så här, vad är det? Liksom. Så berättar jag lite vad som har hänt. Och så kramar han mig. Och så liksom fortsätter vi prata liksom vidare. Fett gulligt. Ja, det var skitgulligt. Det var väldigt skönt att han också var med. För att jag kände mig väldigt så här. Ja, det är ju mitt i det här med corona. Och så bara får man ett sånt besked. Och så kan man liksom inte åka och hälsa på. Nu var den här kusinen bor inte här i Sverige. Utan han bor i Iran. Men ändå så vill man ju vara nära familjen. I ett sånt läge liksom. Och så kunde man inte. Så det var så skönt på något sätt. Men det som var... vad jag liksom har tänkt på är att så här, men jag har ju också velat, jag har till exempel aldrig sett min farsa gråta till exempel typ någon gång, typ när jag minns när min farmor gick bort, men liksom annars inte sett honom, kanske någon gång till liksom, men det är väldigt sällan. Men det är en sån grej för mig att innan, alltså när jag skulle bli farsa då, att jag ville ju någonstans också kunna visa det för honom. Att det är okej att vara ledsen och gråta. Och sen är ju det någonting som för mig har jag svårt för. Jag gör inte det så ofta. Det är också väldigt, väldigt sällan som jag gör det. Mm. Men så här, någonstans var det som en så här... det var som en moment liksom. Och det var väldigt så här, skönt också att jag kände att jag behöver inte hålla ingen nu. Utan nu låter jag mig bara själv känna liksom. Även om jag hade ju det lite. Jag försökte hålla. Sen så liksom, det gick inte. Men att jag... det var så att jag liksom lämnade honom i soffan. Gick in i ett annat rum. Liksom höjde tvn och så bara stängde. Utan att jag liksom bara lät honom vara där. Och lät honom trösta mig. För det var det som jag behövde. Och han gjorde det också. Han liksom... ja, inte ens 3 år gammal och så fattade det. Och gav mig en kram själv. Mm. Så att någonstans så fattade han ju att jag behövde den här kramen. Mm. Du ser ingen. Hallå? Shululu? Hej, hur mår du? Jag mår bra. Hur mår du? Jo, jag mår bra. Jo, hur är läget? Du ser, vad är grejen med din... telefonsvarare, du kör din white voice på den. Lyssna på mig. Ja, för höra. Ibland har man en white voice för att man behöver att folk inte ska bli rädda för den. Och då... ja, lyssna, jag vet inte vilka som ringer till mig, okej? Okay? Det kan vara... statsministern. Det kan vara min morsa. Det kan vara du. Mm. Det kan vara vem som helst, förstår du? Så jag måste ha någon typ av... Ja. Men vi hade den här diskussionen nyss. Hur ska du låta? Va? Som du låter? Som du låta? Pratar? Vi hade den här diskussionen nyss då vi pratade om att liksom så här, varje gång man går dit, då liksom så här, trycker man ner sig själv på något sätt. För att man typ... Du tar ansvar för att någon annan ska vara bekväm, för att ditt naturliga sätt gör andra obekväma. Så då tar du ansvar för att de ska vara bekväma. Vilka är liksom, Jenny, det är liksom ett mentalt förtryck som vi behöver frigöra oss ifrån. Det samtalet hade vi nyss. Allt började med din telefonsvarare och så satt vi så där i typ 35 minuter och pratade om det här. Okej, men vet du vad de brukar säga? Även solen har sina fläckar. Jag kan inte vara perfekt på allting. Nej, jag säger bara så, vi alla har den. Vi kände igen den. Vi var så okej, men vad är det där? Sen vi började grotta ner oss i det där och vad det är för någonting liksom. Men vet du, så jag inte. Jag har en jättetydlig white voice. Det fanns också en period i mitt liv då jag var jättestolt över att vara typ en social kameleont, brukade jag kalla det för. Men det är sant, du har rätt. Man tar ansvar för vad andra ska tycka om hur man är i sitt vanliga liksom. Alltså jag tycker att det är mer om dem, att det handlar om deras välmående. Att så här, då blir inte den obekväm och typ, så här. Mm. Att, ja, men absolut. Självklart, alltså så här. Det är ju mer att så här, och det kan jag märka, alltså det är så himla enkelt att det även typ, du behöver inte ens prata om chefer eller typ
Det kan vara folk som man ser som sina jämlikar på jobbet till exempel. Men man märker ju jargongen när det är typ bara blattar. Liksom. Och när det är lite swedish med till exempel. Alltså det skiftar. Och det, jag tror inte det är mer man gör det medvetet, men det blir en helt annan grej. Jag kan se det ibland bland mina kollegor så här. Typ de är trevliga, de är snälla, de fattar inte. Förstår. Man ser det i blicken på dem att de bara, nej, alltså nej. Ja, jag ska gå och äta frukt nu. Ta hand om er. Jalla, du också. Det var trevligt att tugga med och låt oss försöka ses snart. Yes. Ha det så bra hörni. Du med. Hej då. Ciao. Okej, jag tänker också att man behöver förklara hela grejen med att vi ringer Lucia. Alltså Lucia, du och jag, vi skulle göra ett program som heter Män på salong. Mm. Där vi skulle liksom så här, ha gäster, du skulle producera och filma. Jag skulle vara programledare. Lucia skulle vara min liksom co-host och fixa för gästens naglar. Och så skulle det var det själva konceptet att vi skulle så här, vi pimpar naglar och liksom så här och tuggar, har en talkshow. Det var bara så här roligt koncept, men corona den dödade det. Så nu vi ringde ändå Lucia och sa så här, hej, vi still a team och vi sitter här och rappar på. Du lyssnar på Män i Isolering. Män i isolering.